Hej och välkommen till Stenshuvuds nationalpark. Detta är ett av Sveriges artrikaste områden med en mångfald av olika naturmiljöer som attraherar en massa spännande arter. På sportlovet är man välkommen hit och går med på en mysterievandring. Har vi tur så hittar vi kanske några spår. Har vi riktig tur kanske vi får se någonting övernaturligt. Naturrum kommer att vara öppet mellan måndag och fredag klockan 10-16 och man är välkommen hit varje dag för att lösa en spännande rebus. Nedanför Naturrum så kan ni vandra stigen mot havet och då kommer ni till den långa, långa träspången som är väl anpassad för alla, även för de som har lite svårare att ta sig fram. Ni passerar Orkidéängen och kommer ner till den vackra, vackra stranden som är en attraktion året om. Man får heller inte missa att gå upp till Stenshuvuds toppar och se den skönaste utsikten på Österlen. Välkommen! Hej! Välkommen till Naturskolan Österlen. Vi ska ta och göra lite fågelmat till alla fåglar som finns här och också de som kommer tillbaks nu efter att ha varit borta över vintern. Jag tar och blandar lite här. Vi har lite hampa där, tar vi. Lite havregryn. Lite solrosfrön. Då får man hitta sin egna lilla mix. Om man gjort sin blandning som man tror blir bra så stoppar man ner en bit snöre. Det blir perfekt så att den kan hänga i trädet. Men den hänger ju inte så bra med bara de här grejerna så då behöver vi något som håller ihop det. Och då har jag smält kokosfett och det blir stenhårt när det stelnar. Och medan den står och stelnar så kan man gå ut en promenad i nationalparken och låna med sin kikare till exempel. Eller man kan sitta här och rita. Eller bara sitta och mysa. Man kan också göra fågelbingo när man kommer ut. Här har vi lite vinterfåglar. Det kan man ta med sig ut om man vill.